Hi, and welcome back to Fly TV Squeeze. This episode is going to be in Swedish, but you will find it English subtitled here on the icon board down below here on the left corner. Today, we're gonna fly fish for grayling, and we're gonna fish them with dry flies. So, follow us. Hej och välkommen tillbaka till Fly TV Squeeze. Idag är vi uppe i Vemdalen och tillsammans med Gunnar Ekberg här på Ekbergs fiske. Lite harrfiske på menyn idag? Ja, jag tror det. Vi ska köra det. Vi har fått lite information här från Ljungan, lite folk som var på fiska igår. Och de hade riktigt bra fiske. Bra vattenstånd, bra väder. Kul. Ja, det är ju kanonväder ute. Ja, det är det. Jag tror att vi ska testa lite nattsländerfiske. Kul. Fast det är lite dagsländer som kläcks fortfarande. Men vi ska övergå mot nattsländer. Vi har ju en lokal variant, kompis som binder, de är grymt effektiva alltså. Jag har aldrig sett den innan, det var hur häftigt som helst. CDC-fjäder hela flugan. Och så en superpuppa under. Ja, häftigt. Det blir dagens fluga i Ljungan. Du säger det alltså? Ja, jag är nästan... Kul. Jättefin. Men du, då sticker vi iväg. Vi drar iväg mot Ljungan. Ja! Ja, vi har precis kommit fram till de övre delarna av Ljungan här. Burtna närmare bestämt. Det är varmt. 22-23 grader. Ja, det är första dagen i sommar som vi har plusgrader nästan. Ja, precis. Det var snö för 2 veckor sedan så det har hänt lite. Ja. Det har hänt lite grann. Det är kanon då verkligen. Vi ser mycket måsar här som är ute och plockar insekter som kläcker nu. Och det känns bra. Vattnet har sjunkit. Helt rätt dag, tror jag. Känns från 50 kubik ner till 22. Okay. Optimal vattennivå. Ja, men det är bra. Optimalt är alltid bra. Ja, det är optimalt 22. Inte 20, utan 22. 22, okej. Okay, ja, men då vet du det. Ja, men lite fint nattsländerfiske. Lite torrfugfiske nu. Ja, vi har sett lite kläckning redan och lite bak på nacken. Så det verkar... Det är på gång. Det blir en fin dag. Jag tror att fisken kommer gående från sjön ner och käka fram på dagen. Så det kommer bli en riktig hotspot på nacken här. Kommer fiskarna i djupkant och så? Ja, jajamän, jajamän. Kul. Då tycker jag vi... Nu kör vi. Nu tar vi dem. Ja, tar vi dem. Låter bra. Vi kör den här sträckan här, nu är vi precis i utloppet på Börtnadsfrön. Ja. Och djupfåran går 10 meter ut. Om man ser den här ljusa kanten precis. Ljusa kanten här, ja. Så var mycket bra fiskesträcka här. Så vi kan köra ifrån, ja, nerifrån 100 meter upp här. Ja. Upp till sten där kanske, okay. Med en fin kant. Ja, vi provar. Kör där. Ja. Här har vi en fluga som är väldigt special för det här området. Det är en superpuppa där man har lagt en CDC-vinge ovanpå. Och det imiterar de här nattsländerna som börjar kläcka just nu. Otroligt häftig fluga, jag har aldrig sett den innan. Men de påstår att det här är det man ska ha här uppe. Så vi provar. Kolla här, den vakar. 1 meter ifrån mig här den här. Det är på sån här distans det knappt går att fiska liksom. Och han steg upp och så vände han ner. Det var nära. Lite närdistansfiske. Skiträdd. Det är alltid bra att försöka blöta handen innan man tar de här fiskarna. Så håller man dem ganska löst så brukar de vara väldigt snälla i handen. Ja, ska vi se om vi kan få en till på lite kortdistansfiske här. Torka upp den här flugan lite grann då bara. Ja. Står där på kanten där. Ja, de vakar hela kanten här. Ja visst. Det är ju sådär 3 meters kast. Ja, lite. Precis. Nu börjar vi här. Ja, kolla. Nej, ja, vad liknar de? Skitfin. Ja. De är så vackra med de här blåa, lite orangea teckningarna på fenorna. Man ser fenkanterna är helt magiska. Det ser ut som en akvariefisk här.
trodde det var en skaplig här, men det var en sik. Kolla Gunnar, jag fick en sik. Det var ju skitfin då. Siken är ju ganska lik harren, men det största skillnaden på den är att man har en vanlig stjärtfena, eller en vanlig ryggfena. I övrigt har den ju fettfena och är ganska lik en harr. Mm, ja.